Tilde, tjenare. Tjena! Det är nylagd asfalt vi rullar in på nu. Jajamän. Men det är asfaltkörning idag alltså? Idag är det asfaltkörning. Är det premiären nu till och med för asfalten eller? Första veckan för i år. Ja, just det. Men det är som ett asfaltslag eller gäng då som du kommer serva med asfalt hela den här säsongen egentligen. Precis så. Men nu har vi både bil och vagn. Kommer vi liksom att köra in mot läggaren och liksom mata den med material medan den lägger asfalt? Ja, vi försöker ju att aldrig stanna. Vi försöker ju rulla hela tiden. Men jag tror det kommer bli, nu har vi lite avstånd mellan bilarna så nu kommer de nog kanske stå still. Och då får man backa emot och tippa i. Ja, det är flera lastbilar som matar läggaren hela tiden. Ja. Så den bara ska kunna gå i ett liksom. Ja, det är ju, målet är ju det. Ja. Att vi ska rulla hela tiden. Ja, det blir mycket lagsport det här va? Ja, men det är lite samarbete. Ja. Nu när vi lägger två drag så här då lägger vi ju höger sida först och sen lägger vi vänster sida vägen. Okay. Då är det ju lite mindre kontakt mellan bilarna. Men när vi lägger hela vägarna i ett drag, då är det verkligen att man måste samarbeta. Så man ser till så man inte möts på olämpliga ställen. Nej, just det. Du och de andra asfaltsbilarna liksom. Ja. Och nu har vi åkt en ganska lång omväg här också bara för att komma från rätt håll så att det ska flyta på bra, eller? Ja. Så nu kommer vi komma med nosen i rätt riktning här då. Vi Ja, lägger ju bägge sidor av vägen lägger vi i samma riktning. Aha. Så det är inte att vi drar åt ett håll och sen drar vi och andra. sen kör tillbaks. Utan vi backar tillbaka och drar andra draget då. Okej. Ja, men vi får se när vi kommer lite närmare då. Då blir det lite precision driving också då när det ska ligga. Ja. Men är det då han kommer typ knuffa dig framåt? Eller? Ja, precis. Jag har ju en puttbalk bak på både vagnen och på bilen. Så då får man ligga emot. Då har de som två stöd fram på läggaren då som knuffar oss fram. Just det. Så man får bara försöka hålla lite broms så man inte glider ifrån. Det kan ju trycka på ganska bra när Lasse ska. Så nu försöker jag ju sikta så mitt på läggaren som jag bara kommer då. Ibland så lutar ju vägen och då kan man ju behöva sikta liksom lite extra höger eller lite extra vänster. För om det lutar mycket då drar gärna allting åt det hållet. Samma sak om man ska gå in för en kurva eller någonting. Ja. Så genar ju vagn väldigt mycket. Men hur vet du att det inte fyller för mycket? Ja, så jag håller ju koll. Man ser ju liksom så här på sidorna att det inte blir överfullt. Ja. Sen tittar jag ju mycket i speglarna också. Ja. Det är ju ganska stort tråg på läggaren så man kan ju fylla i rätt mycket utan problem. Men sen åker du med flaket liksom, Ja, så att det håller rinner liksom på hela tiden liksom. Ja, ibland kan det vilja sticka på sidorna utav skägget på flaket. Men då brukar man se i backspeglarna ifall att det börjar liksom skvätta på backen då. Ja, okej. Så man får hålla lite koll, men sen är ju de är ju duktiga att säga till i kåporna om det börjar sticka iväg. De på läggaren, du har dem i öra hela tiden så att... Ja, om det liksom skulle vara någonting att det händer någonting som jag inte ser då säger de till. Så brukar de ju säga till också då ifall att de ska, ifall att vi plötsligt ska stanna eller någonting. Då kan man ju behöva sänka ner flaket. För annars kan det bli överfullt. Ja, just det. För nu ser man ju inte där då, men i tråget på läggaren så är det ju 2 band som snurrar hela tiden. Som liksom matar undan och därför kan vi ju ha ett ständigt flöde. Men om man stannar så brukar man få släppa ner lite granna. Sen har jag ju koll också, så jag ser vikterna på både bilen och vagn ser jag i skärmen. Så då ser jag ju hela tiden nu hur det liksom blir mindre och mindre i flaket. Så är man ju lite beredd på
men att nu kommer det snart ta slut liksom. Ja. Då kan man ju tippa upp lite extra så att man får med sig allting. Ja. Men nu är det bara vagnen vi tömmer. Sen har du ju på bilen också. Ja, Hur gör vi då? så då får man köra fram och så får vi koppla av vagn. Och så backar vi bara från bilen. Men kommer någon annan emellan dig då eller? Om vi har tur. Ja, okej. Annars är Så- man Ja. lite stressad när man gör den då. Ja, Men då får man alltså, bara hitta någonstans där man kan ställa vagn en liten stund då. Ja, vi står ju bara på vägen Ja, framför okej. oss. Nu när det är lotsat så är ju vägen avstängd. Så det går ju ingen trafik nu på högersidan vägen. Ah, Så den är ju liksom grön och kunna Ja. bara ställa vagn mitt på vägen. just det. Men är det skönt att ha läggningar på den här typen av vägar? Alltså de här lite mindre, en vanlig landsväg eller vad man ska säga. Det är jätteskönt, tycker jag. Så är det ju skönt nu att det är asfaltsväg under. Annars kan ju vi lägga en hel del grusvägar. Och då är det ju mycket med att det dammar och mycket vassa stenar man får passa sig för. Ja. Det här är fingöra. Ja. Men nu, vi åker ju framåt. Det går inte jättefort, men det går ju framåt i alla fall. Men Ja. det är inte du som... Du rör ingen gas så att säga, Nej, utan vi jag blir håller- liksom knuffad nu. Ja, jag håller broms ja. Jaha. Man får hålla emot lite granna. Skulle jag släppa bromsen nu, då skulle vi fara fram. Det blir ju när man har flaket upphissat så här och lasset åker bak, då trycker det liksom allting Ja. framåt. Okej. Så man får bromsa väldigt, väldigt försiktigt då. Ja. Så man får liksom känna efter. Det är en liten balans. För bromsar jag för hårt, då kommer allting ta stopp. Ja, precis. Så man får ju smyga lite. Hur länge räcker en av dina, säger man baljer eller? Som Ja. du har material i? Ja, men det är ju en väldigt svår fråga. Det beror ju på hur tjockt de lägger. Men ja, alltså om vi lägger jättetunt, då kan ju vi gå liksom nästan 100 meter Ja, okej. på ett ekipage då. Ja. Jag har ju 15 ton på bilen och 20 på vagn. Så det är ju 35 ton då totalt. Men hur många meter asfalt kommer det bli här då? Men jag skulle gissa på att vi går kanske 80 meter kanske. Ja. Det är så pass lite ändå liksom, Ja, per det blir bil. ett gäng lass kan Ja. man säga. Men det är så svårt att få någon uppfattning nu. Det går ju så långsamt. Det går ju liksom 1 kilometer Ja. i timmen. Så man hinner ju knappt att tänka på att man går framåt. Nej, det känns som att man är kvar där man parkerar. Typ. Ja. Men sen brukar man märka när man kommer nästa sväng, då kan det istället bli att man tänker så här: oj vad långt fram man har kommit nu. För att man kommer ihåg vart man startade sist. Men blir det lite rörigt då? För när du åker iväg och tar nästa lass och kommer tillbaka, då kommer ju inte de vara kvar på samma ställe. Nej, Då kommer ju liksom hela tiden att flytta sig. Ja. Även om det inte går jättefort så blir de ju på nya ställen hela tiden. Då. ja men det blir de ju. Så det är ju speciellt om man är många bilar. Då kan det verkligen bli att man... Då går det undan lite. Ja men då kan det gå undan. Men nu har vi snart slut här på vagn. Men är det en sån gång man får lite stresspåslag då? För du vet att du står ett helt lag och väntar på dig att du ska kasta av vagnen och backa bak bilen och börja och fortsätta fylla. Ja, man blir ju inte jättestressad. Nej. Typ en sån här gång, nu blir det liksom att de måste stanna oavsett. Eftersom att det inte finns någon till bil här. Nej. Så då måste det liksom läggaren redan göra ett stopp. Ja. Och då är skadan redan skedd. Ja, okej. Om vi kör att vi liksom kör rullande, att vi går emellan med bilar hela tiden, då blir det nästan stressigare liksom. Även om man har en annan bil i läggaren. För då ska man ju liksom hinna och matcha in så att de slipper stanna. Där har vi våran slutskarv då. Ja, just det. Den vi ska fram till nu. Ja. Så nu ska vi hitta något lagom ställe här och sparka av vagnen på. Ja. Men då drar vi ut en parkeringsbroms här då. Så att inte... Ja, så det står kvar. Ja, så att den står kvar. Så det är ju en fördel. Sen ska vi koppla isär. Så får man ju rycka ut alla kontakter här då. Men det är lite hydraulik och el och luft då? Ja, här har vi hydraulik och el och luft och backkamera då. Ja, just det. Så det ser ju så här snyggt och rörigt ut när man ställer av sig.
Så nu ska vi bara öppna upp draget då. Men nu är vi fri i vagnen då, nu är det bara bilen. Ja, nu har vi ställt av vagn. Ja, Så nu ska vi backa förbi den här. ja precis. Och sen göra samma sak igen då. Ja, det här är hela processen Ja. i princip. Men det är lite olika. Ibland på vissa ställen vi är och kör på, då kan det ju vara att man rangerar. Och då får man ju dra av den baljan som ligger på vagn. Den kan man ju också dra över på bilen. Ja, du kan det. Ja, så om det är jättetrångt eller vi ska lägga liksom en liten p-ficka eller vad som helst, en parkering där det är trångt att komma in med vagn, då kan jag rangera så att jag kan tömma bägge baljorna med bilen. Ja, precis. Men det här går ju fortare om det finns plats liksom Ja. att göra så då. Absolut. Bara att det kan vara lite tricks i backning med vagn då. Ja, men ibland om det är långt så kan det ju bli lite grann att backa. Jag kan få backa igenom lite kurvor och så här. Men... Är det värst att backa långt om det är helt spikrakt? Nej, jag tycker inte det. Det där är nog en smaksak. Men nej, rakt bak det har jag inga problem med. Nej, okej. Det är värre om jag ska ha runt en massa kurvor. Ja, Då blir det ju att man tappar så mycket sikt liksom. Ja. Man ser inte riktigt vart man är. Speciellt om man är på någon smal väg och kör. men då har du ju en kamera längst bak på vagnen också va? Ja, det är ju... Som är ganska skönt tänker jag. Ja, En sån det är ju gång. väldigt lyxigt att ha. Det är inte många som har den lyxen utav Nej. de som kör med vagn. Just när man kör asfalt är det ju vanligt att man har Ja, just kameran det. bak Just på för att man vagnen. vill se vad som händer i läggaren då. Ja, så det är ju främst av den anledningen vi har den kameran. Ja, så nu är det dags att tömma bilen då. Men du har mindre material på bilen eller? Ja, så jag har ungefär 5 ton mindre Ja. på bilen än på vagn. Det går ganska fort så här då, när det liksom bara rullar på. Då går det fort att bli av med ett lass. Sen får man ju hålla lite koll då på luften. Puttbalken bak har man ju fått putta fram bilen, men ibland så blir det att draget på bilen, det kan liksom hamna precis på läggaren. Så då får man höja bilen lite grann på luften samtidigt som man tömmer för att hålla drag ovanför läggaren då. Och när man bromsar samtidigt som man gör det, då vill gärna bilen sticka upp hur högt som helst på luften. Så man får liksom sitta och påminna om att hålla sig nere, annars så blir det riktigt dragracing-stuk. Ja. Men annars är det liksom, det är i princip samma som när man tömmer vagn. Man får hålla lite broms och styra med. Men sen då, när vi är fri det här, då åker vi och fyller på igen. Ja, Ja. då är det bara att blåsa iväg och hämta nästa lass. Tajmar är det här precis nu då, så att när du fick slut då kom nästa bil direkt? Ja, så nu är det dags för han att tömma ur sitt lass. Ja, exakt. Vi är ju blandat då med trailar och bil och vagn. Så nu är vi är bara 2 stycken som kör med bil och vagn. Och sen är det 4 stycken dragbilar. Var det där en... Det där är en dragbil Ja. med trailer då. Precis. Men vem får du mer material än vad han får? Jag får med mig lite mer. Riktigt. Ja, de ligger väl på ungefär 32-33 ton var. Ja. Så man är lite värre än dem. Hur mycket har du totalt då på bil och vagn? 35 kör jag. Jajamän. Viktigt de där sista. Ja, men det är ju sånt som räknas. Men en sån då, för du sa att de vill ju ogärna stanna Ja, helt med läggaren. Då blir det liksom, då måste de göra en skarv då, och man ska komma igång igen. Hur länge klarar de sig? Det beror ju på hur tjockt de lägger såklart. Men ungefär hur länge klarar de sig med det material de har i baljan på läggaren? och det är inte så länge. Det gör de slut på ganska fort. Ja, det är så. Ja, det ska vara ganska precis. Om man liksom ska kunna rulla hela tiden. De kan ju dra ner farten, men om vi liksom kör utan stopp, då måste man vara snabb på bollen och kliva emellan liksom. Så fort nästa bil blir tom, då är det bara full fart ut och in med nästa. Men det går? Det går att göra. Det är ju
jobbigt att göra när man kör med vagn. Ja, just det. För då kan man ju kanske vilja fokusera lite när man backar. Ja. Men det är fullt görbart. Men det är också det är sånt roligt som blir när man- liksom kul då, när Ja, sånt funkar. det Liksom. är jätteroligt när det rullar på. Ja. Ja just det, men det här du blir lastad då med material egentligen. Ja, precis. Och det är det här som du flyttar med då, ett mobilt asfaltverk. Ja, så här ser asfaltverket ut då. Jajamän. Så det är ju en väldigt udda konstruktion vad gäller asfalt. Det är nog inte så här, många är nog vana att se de här stora verken som man kör in under fickor då och öppna. Och det här ser ju lite annorlunda ut. Ja, precis. Men det är ju i princip samma princip då. Ja. Men vad var det som gjorde att du började köra lastbil då? Ja, det var ju egentligen mest på impuls det vart så. Jag kommer ju i grund och botten från en hästfamilj. Så att jag är ju uppvuxen med hästar och höll på med det i ungdomen. Mm. Och sen när man var tonåring så växte det väl fram ett intresse för bilar och lastbilar. Ja. Och speciellt när man fick höra om att det var mycket tjejer som började gå transport och att det liksom var ett alternativ. Då var väl det någonting som blicken fastnade för. Ja. Så då gick jag ju fordon och transport i skolan och fick lära mig allting den vägen. Ja, just det. Och kunde egentligen ingenting innan det? Nej. Nej. Det är ju liksom ingen bakgrund alls med lastbilar. Nej. Utan jag har Men fått lära mig. var det liksom en läskig grej då att man tänker att alla andra som går här kan jättemycket redan sedan innan liksom? Ja, men det kanske man tänkte i början. Men det var ju många som jag gick i skolan med som hade den bakgrunden liksom. Som kom från en åkarfamilj eller så. Men det var ju också jättemånga som hade noll förkunskaper. Och skolan är ju också gjord för det. Du ska kunna komma och inte kunna någonting och ändå lära dig allt du behöver veta för att klara av att jobba med det här. Men sen lär man sig ju otroligt mycket allt eftersom också. Jag lär mig fortfarande varje dag. Ja, jag tänkte säga att det är så brett yrke också. Alltså, Ja. Du har ett C-kort och CE-kort, men sen vad du jobbar med kan ju vara väldigt mycket olika saker. Liksom. Ja, gud ja. Så blir det ju. Det blir ju i princip bara grunderna man får i skolan. Ja. Det är ju som en körkortsteori liksom. Sen får man ju inrikta sig allt eftersom genom praktik och där man nu väljer att jobba. Får man ju lära sig de sista bitarna. Ja. Vad är det med liksom lastbilsyrket som lockar, tror du? Finns det någon så här röd tråd i det på något vis? Ja, men det tror jag. Alltså dels så tror jag ju att det är mycket friheten. Ja. För det är ju väldigt fritt. Man får ju styra lite själv och se till så att det blir bra. Och det blir på ett annat sätt än vad det blir på många andra yrken. Man är ju själv ute efter vägarna. Så du kan ju liksom inte gå och fråga en kollega om de kan göra någonting, för du är ju oftast ensam där du är. Ja. Så att då... Mycket självgående, frihet och ansvar, liksom hela den. Ja, men det tror jag. Ja. Jag tror att det är det som drar mycket i folk. Ja. Sen är det ju såklart schysst att kunna sitta och lyssna på musik och köra bil liksom. Men det är ju ganska få körningar som bara bygger på det. Ja. Men i det här vi gör nu då, på asfaltkörningen, vad blir det mer förutom att faktiskt köra? Det blir ju ganska mycket annat. Ja, liksom. men det blir det ju. Det är ju mycket del av tiden går ju till att lasta och lossa liksom. Kanske större del till det än till att just köra. Sen är det ju också, vi jobbar ju också med liksom det runt omkring. Det är ju inte bara att jag ska lägga ut moset, utan det blir en hel del flytter och vi rör ju på oss ganska mycket under en sommar liksom. Och det är ju en hel del annat som också ska krokas på och dras med. Allt från att flytta maskinerna till att flytta verk och containrar, och det ska vara med vattentankar. Så det är mycket sånt runt omkring också. Ja, för det var ett mobilt asfaltsverk det där, så det drar man med sig till nästa ställe. Liksom. Precis.
Vi tar med oss det vart vi än ska. Mm. Så det flyttas ju till största delen av dragbilar då, som får dra själva verket. Och sen är vi några lastväxlare som får flytta containrar och sådär. Ja, just det. Men är det som är kul också, att man har en arbetsplats som hela tiden liksom byts ut? Eller vad man ska säga. Det blir nya ställen. Ja, gud ja. Det är ju det bästa tycker jag. Man vill inte vara på ett och samma ställe för länge. Nej. Då blir man bekväm. Utan det är roligt att få se nytt. Men då är du ledig fredagar eller? Man brukar jobba in fredagen. Vi jobbar ju i princip alltid in fredagarna. Ja. Och det är ju också skönt såklart. Ja. Sen får man ju offra söndagen då till att sitta och åka. Ja, det blir resdag. Ja, söndag blir resdag. Just det. Och sen lägger vi asfalt måndag, tisdag, onsdag, torsdag i princip. Men nu är det ju torsdag, så efter idag då går du på helg. Idag blir det helg. Ja. Så Och hur långt hem har du då? nu har jag ungefär 4 timmar hem efter idag. Just det. Så Men det hade kunnat varit 40 minuter och 14 timmar också. Ja. Det vet du inte riktigt vad det blir liksom. Nej, det vet man ju inte riktigt. Men då har du bott i lastbilen nu i snart en vecka. Ja, Ja. hela veckan har jag bott här. Hur är det då, att bo i lastbilen? Ja, men det finns för- och nackdelar. Ja. Det är ju inte... Nära till jobbet? Det är nära till jobbet, det är väl det bästa. Man behöver ju inte kliva upp jättelänge innan man börjar. Nej. Det räcker med 2 minuter, dra på sig en tröja och starta bilen. Men det är väl inte för alla. Nej. Det är inte alla som vill och det är inte alla som tycker att det är roligt. Men jag trivs skitbra här. Nu har jag det ju väldigt bra. Jag har en ny och fin fräsch bil liksom. Så jag har allt jag behöver. Och då kan man inte kräva så mycket mer. Nej. Jag tycker att det är lite mysigt, ja. Vad är det för grejer man saknar då? En soffa. Soffa? Ja, det är alltid dit jag går först när jag kommer hem. Vardagsrum och soffa, det är det jag saknar. Jag tänker typ dusch, ja. toalett, sådana grejer. Ja, okej, men det kanske ändå får gå först då. Men det löser man ju. Ja. Det blir ju mycket besök på mackar och rastplatser och sådär. Sen har ju vi, men nästan alltid där vi lastar då på verket, har ju vi tillgång till toalett och dusch. Ja, just det. För man hyr in sig i någon grusgrop liksom, där det funkar att stå. Ja. Sen har vi ju liksom en egen toalett och en egen dusch som vi tar med tillsammans med verket också. Ja, just det. Men sen är det ju en del grusgropar som har liksom en egen barack eller de brukar ju ha någon rastkoja och sådär som vi kan få låna. Annars är det ju det då som är problemet. Det är ju att ha rinnande vatten. Men det är lite rulla en tärning varje gång det blir ett nytt ställe då. Vad finns det i närheten liksom? Ja. Finns det ett köpcentrum 50 meter ditåt eller är det 5 mil till närmsta bebyggelse? Ja. Det vet man inte riktigt. Nej, men det vet man inte riktigt. Men i regel så är det ju alltid, det brukar alltid finnas liksom några mackar och sådär eller någon affär. Och då får man ju passa på då. Man får ju spana ut vart det finns bra ställen och man lär sig ju också. När man har varit liksom på samma ställen och kört tidigare, men då börjar man ju lära sig att men jag vet att det finns bra rastplatser där eller där liksom. Just det. Vi sover ju nästan alltid på samma ställe varje natt och då vet man ju liksom att man har toa och dusch där. Ja, precis. Så det är inte som för en del som bara kör E4. Nej. Som det är helt rullande tärning varje dag vart man får stopp. Nej, precis. Vi har ju ändå lite vetskap om vart vi ska. Men var det här jobbet som du hade tänkt dig då? Alltså innan, när du sökte skola och hela den grejen? Ja, men både ja och nej. Det har väl pendlat lite granna
mellan olika ställen man har varit och kört på. Ja. Olika bilar man har kört och så här. Det kan ju diffa väldigt mycket. Mm. Men ja, det är nog bättre än vad jag hade tänkt mig i så fall. Jag trivs ju sjukt bra med det här. Tycker att det är roligt. Men blir det också lite grann, på någon nivå i alla fall, så blir det lite grann en livsstil? Att det blir liksom ändå tid som läggs utanför arbetstid på något vis, för att Ja, vare sig det är att bo i bilen eller, alltså det blir liksom vissa uppoffringar man får göra så för att det ska funka. Ja, så är det helt klart. Speciellt om man ligger ute och bor i bilen så här. Mm. Då blir det ju otroligt mycket fritid som går åt det också. Mm. Man vill ha schyssta grejer och man vill att det ska vara helt och rent. Och det blir ju liksom på helgen. Mm. Att hålla efter bilen i ett bra skick så liksom. Ja, men absolut. Ja. Det blir ju en uppoffring. Mm. Men det gör man ju för att man tycker att det är kul. Mm. Men det blir ju kanske på ett annat sätt än någon som kör 7-4 liksom. Ja, precis. Sen är det ju roligt att hålla på och putsa och ha lampor och grejer. Men det är ju också, desto mer man vill ha, desto mer tid tar det ju att hålla efter. Mm. Det är ju en hobby också. Mm. Lika mycket som det är ett jobb. Ja. Måste det vara det då? Ja. Eller är det självvalt så? Liksom? Ja, det beror väl på. Vill man ha fina grejer och man vill kunna åka på en utställning, Ja. då måste det nog vara hobby. Ja. Men att bara jobba, absolut inte. Det går absolut att bara jobba med det här också. Mm. Ja, det är väl upp till var och en hur roligt man tycker att det är. Mm. Jag kan tycka det går lite i perioder också. Ja, okej. I perioder då kanske man mest bara vill jobba och kanske vara lite ledig också. Men i perioder så är det ju det enda man gör är ju att hålla på med lastbilen. Det läggs ner några timmar så att säga. Det gör det, Ja. absolut. Men nu då? Nu är du klar, har lagt av sista Lasse, ska koppla om lite grejer bara. Sen ska du tåga hemåt. Ja. Hur funkar det för dig då med körtider? Kommer du ta det hem idag ens? Du Det har går. 4 timmar hem eller sånt där. Ja, det går hur bra som helst. Nu har jag inte jobbat så länge idag heller. Det blir ju bara, har jag jobbat 6 timmar nu då. Ja, okej. Så man får ju jobba 15 timmar Ja. per dag. Men kan det bli ett problem för dig på dagar annars, det här med körtiderna? Ja, alltså det inte i vanliga fall då vi bara asfalterar. Då kör ju vi utanför kör- och vilotider. Aha. Oftast. För att det går som då väg... Ja, det beror lite på vad det är för läggningar och så här. Men på vissa läggningar då går man ju liksom utanför kör- och vilotiderna. Mm. För då går det som ett undantag. Ja, okej. Men oftast om vi vet att vi ska ta oss hem liksom som på torsdagarna, då brukar ju inte vi köra så långa dagar. Ja, just det. Så då brukar det aldrig vara något problem. Mm. Men jobbar man jättelänge, då kanske man måste ta något till. Mm. Just det. Men det här att hålla bilen i det skicket, alltså det blir väl liksom en stolthet i det också. Dels är det här, du spenderar hela dagarna. Även när du slutar jobba, då är det liksom... Ja, Då är det, då är Men det det är ju- hytten som man ska sova i och liksom... Att Jo. man vill att det ska vara rent och fint och snyggt och fräscht liksom. ja. Det är ju ett rullande hem. Mm. Det är liksom inte bara kontor längre. Det är Nej. ju sovrum och kök och... Saknar bara dusch och toa. Annars ja. så. Ja, men det blir ju så. Man bor ju här. Ja. Jag spenderar ju mer tid här än vad jag gör hemma. Ja, det är så. Absolut. Ja. Är det ensamt? Ja, men det blir det ju emellanåt. Det är tur man har kompisar som är likasinnad som också jobbar med liknande yrken och som också kör lastbil. Ja. Som har tid att sitta och prata i telefon med en på dagarna. Mm. Man träffar ju dem som man jobbar med, men sen kanske det inte blir så mycket mer än så. Nej. Så att det kan bli ensamt emellanåt. Men det Och blir väl lite egentligen- vad man gör det till. Ja. Det är ju inte alltid att det är jobbigt. Jag kan ju tycka att det kan vara skönt också. Ja. Det här att man är lite självgående liksom. Alltså man... Ja. Ja. Jo, men man har ju man har ju lite tid att slå ihjäl emellanåt. Ja. Nu kör vi ju på liksom ganska långa dagar, så det är ju inte så att man måste sitta bort hela dagen. Men det blir ju ett par timmar varje kväll som man har lite fritid. Då blir det ju mycket serier och film. Ja, det är det. Ja. Man ligger och scrollar telefon och... Ja, men det blir ju det. Det blir väldigt lätt det.
Så försöker man väl att ta sig ut. Nu har jag ju tur att jag är med hund, då kan man ju gå någon promenad och sådär. Så man får lite frisk luft också på dagen. Annars blir det nog lätt att man bara är i hytten. Det är skönt att komma ut också. Kommer du jobba med det här om 10 år, tror du? Jag vet faktiskt inte. Det är väl någonting som man tänker på emellanåt, speciellt som tjej i det här liksom. Någon gång så kanske man har tänkt att man vill ha barn och då kanske det inte passar att åka bort 7 månader på asfalt liksom. Nej, precis. Utan någon gång i livet då kanske man måste prioritera om. Ja. Man kanske fortfarande kan köra lastbil men man kanske inte kan lägga asfalt liksom. Nej, exakt. Så det är väl mycket därför också jag vill passa på att göra det här nu när man har tid och man kan. Ja. Man tycker att det är roligt liksom. Ja. För det är ju just det här att ligga ute och jobba så här som vi gör, det kan man nog inte göra hela livet. Nej. Om man har andra ambitioner. Utan man får kanske passa på när det passar. Men nu har jag väl planerat att fortsätta med det här ett tag. Jag tycker att det är väldigt roligt. Men det är liksom ett kul sätt att komma ut och se omvärlden lite grann. Så liksom. Ja, alltså det är så mycket möjligheter jag har fått genom det här jobbet. Att komma iväg och se saker och träffa människor. Och det är ju väldigt roligt så. Nu kör ju inte vi så mycket utanför Sverige utan det blir ju mest liksom inrikes. Men jag har ju varit iväg någon sväng till Finland. Och bara det liksom att åka på betald arbetstid och liksom få se sånt som man annars kanske hade gjort på en semester. Ja, precis. Bara det tycker jag är roligt och det är så mycket fina ställen man åker till och jag tycker att det är roligt att få se naturen och miljön. Ja. För det kan ju skilja sig otroligt mycket jämfört med om du är i Göteborg och kör eller om du är i Jokkmokk liksom. Ja. Det är ju ett långt land så att det kan ju skilja otroligt mycket. Och just det tycker jag är väldigt kul faktiskt. Speciellt som nu i vinter har vi varit mycket högt upp i landet och kört och se det vintertid, det är ju magiskt. Ja. Det är jättefint. Men du har kastat om, i vintras körde du timmer, sa du? Ja, precis. Det är i grund och botten en lastväxlare det här? Ja, så jag kör ju egentligen, jag kan ju köra precis vad som helst. Och det blir lite vad som helst också. Jag kan ju dra på ett grusflak och köra det eller köra maskiner eller det här. Eller som i vintras då, körde timmer. Och det är ju också det som är så himla roligt med det här, att man får ju den variationen naturligt liksom. Ja, precis. Vad är det sämsta med det här jobbet då? Ja, det ska vara att man har väldigt lite fritid då. Det skulle jag nog säga. För det är väl det som i perioder kan ju där kännas liksom så här. Ja, men man på sommaren som nu då kan man ju se alla kompisar hemma åka och badar och solar och det är fint väder och en annan sitter här i hytten och jobbar liksom. Och det är ju det som faller bort. Men det kompenserar man ju kanske med annat. Men det är väl det som jag skulle säga är jobbigast. Att man har ju kanske inte så mycket fritid som många andra har. Nej, precis. Det blir ju otroligt mycket tid och energi som går till jobb. Och även om du jobbar in fredagen så blir ändå ofta i alla fall halva söndagen då kanske en resdag. Så att helgen blir kanske inte så mycket längre ändå då, även om man får en dag till ledigt. Nej, alltså det blir ju i princip en 5 dagars vecka. Det beror ju liksom på hur långt bort vi är och jobbar då. Det avgör ju hur mycket av söndagen som går bort. Men det är ju också så här, men man ska packa om väskor och det ska lagas matlådor inför en hel vecka och det är ju lite sånt att rodda i som gör att det är mycket tid av helgen som går åt och liksom förbereda inför kommande vecka. Man vill tvätta och städa och det ska tvättas några kläder och det blir ju liksom mycket runt omkring som också slukar tid. Så att, men absolut, det är jätteskönt att få den där lediga fredagen. Det tycker jag det gör mycket. Det gör mycket. Absolut. Nu känner man, nu börjar det lukta helg, eller? Ja, nu är det dags. De har som stängt ner verksamheten här nu, alla har redan dragit hem. Men om man ska förklara det här yrket som du har då, för någon som bara ser alla lastbilar som de samma. Vad säger man då? Hur förklarar man liksom hur det är att jobba med det här? Ja, men jag skulle nog säga att det är ett väldigt varierande jobb. Liksom.
Ja. Men också de orden jag tänker på, det är ju att jag tycker att det är roligt. Ja. Och att det är fritt. Ja. Och att det händer mycket. Samtidigt som man alltid i princip vet vad man ska göra. Ja. Men det kommer ändå komma nya utmaningar liksom. Alltid. Det kommer hända det grejer. kommer nya utmaningar Ja. varje dag. Och det är roligt och det är utmanande. Och man lär sig mycket. Mm. Så blir det svart på backen. Och luktar gott också. Det luktar gott också. Nej, men Ja, det är men, väl det i det stora hela. Ja. Ja, men kul att få åka på. Ja, kul att du kom. Nu tar vi helg. Nu tar vi helg. Hej. Hej.